det här kommer i princip vara så här, att jag läser upp ett citat. Och så ska ni gissa, eller ni får hoppa om ni tror att ni kan. Och den som hoppar först får svara. Svarar den fel så hoppar nästa. Så fort efter att jag har sagt fel så får nästa hoppa. Och då så kommer det ordet gå vidare till den personen. Och så men vad är det vi ska lista ut? Ja. Ni ska lista ut vem som har sagt vad. Ja, okay. Är det typ som så här, Shakespeare sa den grejen 1900. Ja, förutom att detta är 9EQ-tema, vilket är varför jag sa det här med att jag är ledsen ni som är nya här, för att ja, ledsen. Så det kommer gå åt helvete för Lullo till henne. Alltså om någon sa något för 7 år sedan fast då var ju inte Matilda, så jag känner att jag det är nu Matilda ska ha suttit och så här rotat igenom min Discord och har tagit citat därifrån. Yes. Hon har egentligen hackat sig in på alla statorer liksom. Vi startar med en stark klassiker. Jag tänkte att du kanske ville ha mitt bajs. Marcus. Adam. Fel. Lin. Danne. Fel. Nikita. Marcus. Fel. Marcus. Toffe. Fel. Det var typ exakt samtidigt. Robban och Nikita var typ exakt samtidigt. Hallå, kan jag få en confirmation på vem som var först? Robban, den pratar, ingen kör aning. Du. Ja, det var du. Det var inte jag. Aha. Fel. Lind. Elias. Fel. Du var 2019. Lolo. Jag råkar se Dingo. Chatten så jag får inte svara. Vad sa du, Lolo? Dingo. Det var korrekt. Fan! Oj, det var korrekt! Okej, jag måste ploppa av chatten. Ja, grattis. Tack så mycket. Man går minus om man förlorar pengar, har jag hört. Det där var Marcus. Adam. Fel. Fan. Lin. Toffe. Fel. Nikita. Marcus. Korrekt. Va? Yes! Det är fast. Fan. Det är ju sant då. Kolla inte på mig sådär. Det är ju som att ge ut godis och inte ta betalt. Robban. Matte. Fel. Nikita. Vad heter som har godisbutiken? Fel. Lind. Danne. Fel. Chanky. Smurre. Fel. Det var ni är väldigt nära, jag tror det var Nikita. Marcus. Fel. Kraftan. Dingo. Fel. Marcus. Adam. Fel! Fan! Du! Ja! Det är jag! Betyder att ingen tyckte det var kul nog? Att... jag tyckte att det är inte så till domen. Danne är ju en sak. Eller jag menar människa. Tjänk. Marcus. Det är korrekt. Fan vad det jag tänkte gissa också. Jag brukar säga så att dumma är. Jag har glömt vad jag minns. Nikita? Det låter som något som jag har sagt flera gånger, men jag tror inte det är för mig. Du får gärna säga ditt svar. Jag tror Marcus. Fel. Jäklar, jag tror fan det var Lindare. Matte. Fel. Marcus. Nikita. Det var korrekt.
Bara när du sa det låter som något jag hade sagt. Då tänkte jag, vad måste jag säga nu? Ja, jag försöker använda det, men jag har mig hört det från någon annan från början. Och därför jag använder det. Men... Okej. Okay. Om de är dubbelt så dyra så är de värsta billiga. Det där såg ut som Robban. Jag har ingen Marcus. Det är korrekt. Jarro! Så vore det en jävla idiot. Det står alltid jag på sagt. Den lägger barn. Lind? Matte? Fel. Matte? Det låter typ som Pau. Fel. Marcus? Jag. Fel. Ah, men det var ju någonting dumt såhär. Nikita? Du? Fel. Lind? Elias? Fel. Smurre? Fel. Fan. Lind? Kraftad? Fel. Alltså vad? Shanky? Maxbox? Fel. Just, Maxbox existerar också. Kraftad? Robban? Fel. Nej. Oj, nu gör de barn. Linn? Tristan. Fel. Det här är tittare som har skickat in citat. Marcus. Oh. Men Danne, har vi sagt han? Fel. Nikita? Gissa på Stella eller något så här. Det är fan rätt korrekt. Stella eller någonting var korrekt. Jag tänkte bara, vad och finns där... det för folk som bara Stella hade kunnat sagt det. Där var det både slut på frågor och Nikita fick full pott. Jävlar. Ni kan alla få ta med era poäng hem. Det är lugnt. Ja, men jag fick ju inga poäng. Men vadå? Men alltså, om vi inte hade väntat på Nikita så hade jag kunnat vunnit. Jag skulle vilja att ni gärna lägger tillbaka era poäng. Vänta lite, hallå. Jag var väldigt snabb. Oj, just det, jag trodde att ni kunde ta hem era poäng. Jag är lite dum. Okej, okay. Lägg tillbaka era poäng, tack så mycket. Ja. Så kan jag bara... Ja, det är inte över än, det är någonting mer. Det är inte över än, det är inte över än. Okej. Okay. Låt mig bara räkna det. Ska ni försöka bli av med våra poäng? Ja, då blir det ju jobbigt för mig. Då skulle jag inte... Ja, jag får inte lyckas. Vänta, jag ska bara räkna på det här. Okej, om sådär mycket. Under det här eventet har jag ett tröstpris för er två som fick absolut noll poäng. Så är jag, så ska det låta. Jag fick ett. Du ska gärna komma ut på gården här. Okej. Okay. Ut på gården här. Okay. Vi kan göra det framför alla. Jag vill se vad som händer. Här har du ditt tröstpris. Åh, oh, jävlar! Du var bättre än ett pris. Hur mycket var det där? Du fick också noll poäng. Här är ditt tröstpris. Vad i helvete? Det lönar sig att vara sämst i den. Vänta, du måste, hur mycket fick jag ens? Du ska ha fått 3000 diamanter. Okej, okay, ja. Då, jag tänkte väl. Jag lyssnade inte på hur mycket man vann. Så. Jag har inte lyssnat på att man fick 3000 diamanter. Nej. Det var ju mycket som stod på spel. Nej, men jag tackar väl för mig här då. Ni kan ju få göra vad ni vill. Och jag har ett lån att betala. Jag fick det bara till 2424, men okej. Okay. Vänta, 2424. Har jag inte gett 1000 diamanter till alla som har vunnit? Jag kan ha glömt 64. Nej, men jag kan ha glömt 64 diamantblock också. Vem undrar ju? Fixar det. Det finns en ö utanför Skrapan. Här, vänta. Ah. Marcus, det var min drama. Du vann ju nästan, så du får dem där. Åh, 5 diamanter. Det var det som inte fick plats på översta raden. Du vet att innan detta så hade vi typ 3 stycken grejer också. Jag vann 2 av dem, så jag bokstavligen vunnit 3500 diamanter redan. Det kan ju tillbaka. Men, så 5 diamanter är typ såhär minimal. Okej, är det någon här som inte vunnit något? Jag har inte vunnit något. Vem var det som sa det? Jag kände Robban. Igen er röst.
Robbad. Har alla andra vunnit? Stackars Robba kommer ut för att säga, jag ska vinna grejer till Syria liksom. Och så kommer kräftan och tar hem. Nej. Lullo snodde det. Jaha. Man, Lullo snor allting. Fem diamanter. Vad händer? Fem diamanter så jag ska kasta till Robban så att du råkar få upp. Och så kastar du en hånfyllt. Yes, men du har faktiskt en chans till att vinna diamanter, Robban. Det är lugnt. Det finns en till tävling. Så utanför skrapan, vet alla vad skrapan ligger? Ja. Yes. I den här lådan så ser ni fiskespön. Jag vill att ni använder de här fiskespöna och fiskar upp en gåva till Pelle, han själv. Och jag kan berätta lite om Pelle här, va? Berätta om hans intressen. Hans största intressen i världen är att han älskar hästar. Det är det han älskar mest i hela världen. Vilken sorts häst? Mest av allt. Guldiga hästar. Guldiga hästar är de bästa. Guldiga hästar är de bästa. Ja, okej. Okay. Ja, speciellt så man kan, du vet, sådär med såhär guldpapper som man kan såhär käka upp för att det är choklad i. Och, ja, du vet, sådana hästar. Det är de absolut bästa hästarna. Vinnaren får ta valfria items ur den här lådan. Ja, antagligen så vill ni ha diamanterna, inte liksom allt andra skräp. Men ja, yes. Ja, vinnaren kan ju också få två ben och två ruttna kött, men det är, ja. Alltså värdefullt. Yes, det är det jag lämnade vid byggtävlingen. Ja, det var lite random. Han tycker om hästar. Han tycker om saker som hästar äter. Han tycker om hästar. Och så man får upp en morot, så en soggig morot från botten av havet, liksom, då vill Pelle ha den. Alltså. Vad skulle man göra av sakerna när man fått upp dem? Du ska lägga dem på representativ plats i den här lådan här. En, två, tre. Men alltså, måste man springa hit mellan varje gång för att lägga av sig? Och inte nog med det, vilken plats är det du tänker? Ja. Du menar bara vilken ordning vi står i, eller vad? Ursäkta, jag kan ta bort en av varje bryggdel här. Som men alltså, ska man springa dit mellan varje gång man får upp någonting och lägga av sig det, eller? Nej, poängen är att du ska lägga ditt sista bidrag. Okej, så att när tiden är slut så kan man gå hit och lämna det? Eller? Ja, ja, precis. Ja, för jag tänker annars är det dåligt en plats på sidan där och bara, vänta, jag ska få springa. Men ska man lägga det ovanför där då? Och så även om man får upp mängder av grejer så ska du välja det du tror helst pellade vi att ha. Ja, jo, precis. Så du ska inte lägga in alla de här items utan det är ett du ska gifta till Pelle. Jag tror att någon fick upp stenblocket, men vi kan ju använda det. Ja, jag som fått upp stenblocket. Vänta. Nu när solen går ner och vi kan se stjärnorna så tycker jag vi tar och startar tiden. Alltså, det här är det mest exalterande jag sett i hela videon. Jag glömde av hur Minecraft-fysiken i fiske fungerar. Wow, jag har aldrig sett något vackrare i hela mitt liv. Solnedgång och allt. Alltså jag hör sig folk hela tiden och själv får man typ. Jag fick ett fiskespö, får jag använda det då? Ja, just det. Det finns ingenting i reglerna som säger emot det. Jarro! Det kan vara bättre än Chante. Ja, det var det. Fy fan. Luck of C2 och Unbreaking 3. Nej, va? Din skit! Du har bara alla fiskar. Hoppas på att inte mina fiskar hamnar hos grannor. Jag får mängder av fiskar nu. Ja, jag får mängder av fiskar, men jag får inget annat än fiskar. Nej, jag får också bara fiska. 30, 29. Men måste man lägga det innan tiden är slut? Ja, jag trodde det var efter. Ja, ni måste lägga i det innan tiden är slut. Vad fan, är det helt jäkla galna? Men då är det ju orättvist att jag har längre till lådan, liksom. Ja, men va? 16 sekunder, 15, 14, 13, 12, skröp, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, det ljudliga larmet var ju där, va? Och
Då måste jag erkänna att ni alla har ju varsin pryl här. Ska vi gå? Yes, Nikita, du hade den här tråden. Ja, jag har en tråd. Vill du berätta lite om varför du... Vänta. Nej, jag behöver inga anteckningar. Det är lugnt. Vill du berätta lite om varför? Det är så här. Ett tråd är ju nästan ett rep. Mm-hmm. Och ett rep kan man använda både för att leda hästen. Man kan använda det både för att... Ja, typ få hästen stå stilla för att ja, om man har någonting att typ en grimma eller något, men det har jag tyvärr inte. Men om man kan även om Pelle är riktigt duktig och liksom vill rida det utan ett riktigt träns eller något, så kan man bara ta den där tråden runt halsen då för att ha någonting att liksom hålla i. Och man kan även ta och binda fasaden mer än om man nu inte har en sadeljord. Vi har riktig hästmänniska här. Jag älskar. Men den går även att knyta som ett träns eller som grimma om man vill använda det också. Alltså vad fan är det här med en häst? Nej, vi frågar oss inte en hästtjej. Okej, det här är ju självklart då. Jag har ju en raw kod här. I spelet COD Call of Duty Black Ops 2 så kan man rida på hästar för att ta sig till stället. Jävla militärsnack. Klart. Ja, det där var ju priceless. Marcus, du har en tropisk fisk. Ja, exakt. Det är en väldigt tropisk fisk. För att jag tänkte att alltså, Pelles bästa vän var ju en häst. Och hans bästa vän hästen hette ju Gustavsson. Och den hästen hade också en polare. Och det var den här tropiska fisken, Hitta Nemo. Och ja, det var hela historien. De var jättebästa vänner och sånt. Och Pelle visste ju om det. Så att obviously gillar han ju den tropiska fisken. Skitbra förklaring. Lind, pinne. Ja, det du håller i där, det är en antik ryttarpinne. Som man använde på cirka 1850-talet. Den ska du vara rädd om, sötnos. Cirka 1850-talet. Ja, nu är jag som pratar. Var det med en häst göra? Och det där är första steget för att rida en häst. Du behöver en ryttarpinne för att leda den bättre. Och ge den lite gott. Det där. Ja, jag som hästtjej vet ju då att hästar behöver vatten. Så min vattenflaska med vatten är ju perfekt för GPLSS. Jag kan inte säga nej till det där. Du har en bok här, Robin. Exakt. Jag valde boken för att jag tänkte... Pelle gillar ju hästar, så han kan använda den där boken på sitt svärd för att det är sharpness 3, så kan han använda svärdet för att skydda sin häst. Jag tror att jag ska använda det för att döda sin häst. Jag tror att jag sitter av hästkött liksom. Men grisarna står här och kollar på också. Vilken fin historia. Även. Okej. En skål! Okej. Nu, man kan se lite olika på det här itemet. Om ni har samma ögon som jag har så är det en läskburk. och det är så här. Pella hade en häst förut. Mycket möjligt kanske samma häst som Marcus pratade om innan. De brukade sitta på en ö. Ungefär samma. Ja, men det kanske är den här ön som jag är nu på. Och... Pelle och den här hästen älskade en 90G-kok. Och tropiska fiskar också, va? Ja. Ja, exakt. Så det du håller i där, det är en burk som ja, de har druckit ur. Man blir nästan tårig. Jag gillar hur du gjorde om det till en burk istället för en skål. Lika gärna kan det ha varit en skål. Det är inte bara bättre för en häst att dricka en skål än att dricka en jävla aluminiumburk. Pelles häst öppnar liksom en Coca-Cola. Knäcker en med cola. Varför inte en häst med Coca-Cola? Det är dåligt. Matte, du har ett par stubblar här.
Vill du berätta lite mer? Ja, men, ja, detta då skräddarsydda stövlar till hästen. Så om jag ut och rider i vinter och det är kallt så kan han skydda sina hovar. Men också om man ska öppna burkar så skär de sig inte lika långt. Det är liksom det är multitaska saker. Ja. Ja. Någon i chatten ska jag också älska när sköldpaddan också lyssnar. Kolla också. Ja, alltså, jag hade många historier här som jag tyckte om. Jag tyckte faktiskt om allihopa. Så jag kan ju säga att jag tyckte inte jättemycket om den tropiska fisken. Va? Det är för fan hästens bästa vän. Det kan få en ny tropisk fisk där. Nej. Det kan betyda att man är. Det är också hans bästa vän, fast han andra bästa vän. Du kan få några fler. Jag tyckte om förklaringen om tråden, men det var lite långdragen. Jaha. Tyvärr så tyckte jag tyckte om stövlarna, men jag tyckte inte om att de inte var ridstövlar utan att det var feststövlar. Det var ju multitasking. Ja, du menar tänk att hästen och människorna ska samma skor. Multitasking. Jag tyckte om att vad 17 var det? Det var skålen va? Som löste in sig på himla den tropiska fiskhistorien. Det gjorde min historia mer believable, fast från två källor. Liksom. Jag tror att Pelle blev lite rädd för den här boken. Så att, aj då! Ja, den antika pinnen, medan den var en intressant historia så var den tyvärr inte upp till standard. Och jag tyckte verkligen om historien av kod. Men det var väldigt kreativ, men tyvärr så uppskattade inte Pelle den. Tycker inte om Pelle längre. Ah, jag måste nog säga att det är nog vattenflaskan. Alltså. Ja då. Det är nog fan vattenflaskan. Alltså. Grattis, du får behålla allt. Ja, du kan. Ja. Du får behålla allt här. Du får gärna, om du vill, behålla resten också. Men det behöver du inte. Det är inget obligatoriskt. Får jag yes, och det här, de här sakerna ska direkt till kärnkraftverket. Så om ni vill ha något av de här så... Eller något av de övre sakerna. Det är också jag vill ha min antika pinne. Ja, det finns två sådana nu. Läskburken, den har en historia bakom sig. Så. Alltså, jag måste ändå tacka er väldigt mycket för att ni bidrar med så himla roliga historier. Det var 17. Världens lugnaste vinstrop. Det var såhär... Mm.